vi minus 1. Hissar i Stockholm och åker till dig ute på djupet. Med intresse jag har. Har du åkt upp då? Vad sa du? Har du testat åkt upp då? Åkt upp med halva. Den hissen var halvt intressant. Nej, du ska trycka upp dem nu vill hela. Kan jag göra det? Du har inte kunnat med mig. Nej. Men... Ja. Jävla tryck på 6 här. Sen är du bakom. Yes. Kan du? Kör. Våning 1, en trevåning.